Good morning, ois. Idag är det tisdag, 19 april. Alltså, tänk vad det ändå har gått snabbt. Så nu är jag ute och far runt och lite shoppar grejer för att brorsan fyller år imorgon. 16 år, sweet 16. Så nu har vi varit på vårt första stopp som har varit i Halpahalli. Se på det här kortet. Supergrattis från hela gänget. Men nu så ska vi till... Vart ska vi? Tokmanni. Yes. Ska vi nå till Minimani? Ja. Intersport, RTV. Och sen så ska vi till lägenheten lite. Och sen ikväll ska jag på 3-rätters middag med musikgänget. Det skulle ha varit i november skulle jag haft middag, men det blev i april. Men at this point så blir ju allt mycket senare än tänkt på grund av corona då. Men så igen, ni får hänga med. Jag ska vlogga både idag och imorgon hade jag tänkt, ifall vi gör något speciellt och ju inte fyller. En myofascia. Japp. Och en speed abs. Ja. Och sen så köpte en gråsande boll. Och vad det är för nacken? Cold. Cold massage. Mm. Oj. Okej, nu är vi på Intersport och det blev en Vans t-shirt och köpt. Och 20 kilo. Ja, 20 kilo sån här tyngder. Sån där som man kan bygga på själv. Very nice. Men alltså, går det här bra än så... Hur ska du lyfta nu då? Jag måste lämna ut det här så man får in handen i det. Mm, ja, men ja, du kan väl tejpa runt det där. Ska jag lägga den här? Mm. Eller gul? Ja. Det blev ju bra. Look at this walls. Se, här har de ju en sån här spegel. Varför var den typ gul? Oj! Man kan som välja vilken slags ljus. Den där var snygg. Ja, nu är vi vid Coral då. Eller? Nej? Det är RTV. Och vi tyder ekar också. Vi ska köpa målfärg här. Mamma ska köpa en olja också. Typ till terrassen. Och så kollar vi golv där. Och vi hittade ett som var ganska snyggt, tror vi. I min förra vlogg så kollade vi också på golv. De alla var typ för gråa. This one. Ja, okej. Nu har vi varit vid City Market. Och det blev en del shoppat. Jag skulle inte shoppa dem, men here I am. Eller mamma skulle ha solbrillor och sen blev det att jag hittade ett par också. De är så här leopard. Lite. Men det är som den här formen. Mm. Men det här är de enda brillorna som på riktigt typ passar när jag har på mig dem. De är som inte för stora, men de är samtidigt stora. Japp. Och sen så shoppade jag. Det blev en sån här hårknipsa. En sån här har jag haft exakt en sån här, men den gick sönder i väskan. Så att den går inte att använda längre. Sen köpte jag lite mer salmiak som jag har i väskan. Och sen ett nagellack. För att mitt har tagit slut. Eller det har sånt tjocknat för det är så gammalt och det är slut och allting. Så att, yeah. Lite beige. Hoppas det här är bra färg då. Men nu så ska vi in till Minimani och sen så ska vi äta någonting. Yeah. Okej, så nu är vi här vid det här sushi-stället. Och alltså, wow, det är typ nytt här. Men det är shit nice. Alltså det här ser inte alls ut som att det är i Vasa. Inte alls. Och här, vi tog en sån här sittplats som är uppe en trappa. Okay. Så det ser liksom ut så där. Och där har vi maten. Han ser inte, men där är som en fontän och grejer. Men alltså så. Look at the food. How nice. Alltså wow, hörni, det här stället. Visst, mamma, var det nice mycket att välja mellan. Liksom se här, det är som dumplings. Jag har aldrig testat förr, så det här var ju perfect. Att få testa här. Sen har vi
chicken, friterad kyckling och alltså det fanns så mycket sushi. Det är liksom hela det här och på andra sidan. Alltså wow! Och sen har jag missat soup och det här är liksom my favorite. Det där salladsgrejen, så det var nice att det finns i sushi. Very nice. Recommend, tror jag. Eller smakar det bra? Good. Okej, nu har vi ätit och vitsimon är mätt. Oh, men det var riktigt god. Verkligen. Very nice. Men ja, ni ser här. Mamma köpt sån här stora lampor som man ska ha på gården och sånt. Men nu så ska vi till lägenheten och börja testmåla. Vi köpt en färg som vi ska testa på väggen nu. En typ ish beige. Vet inte vad den heter. Färgen, men vi får se ifall det blir bra. Så får köper vi sen en stor målfärg. Ja. Vi ska behöva börja liksom måla snart så att det är färdigt. Special delivery. Thank you very much. Baksäte. Är det? Det fanns två så jag måste ta det med sam. Där är den här plankan vi tog idag och titta. Här är liksom andra framför. Den där tycker vi ser helt bra ut. Samt i både hallen och till köket. För här i vardagsrummet och i sovrummet är den här. Så, jo. De här är liksom lite för gråa, de här andra. Eller den där är lite brun, men den är mörkare. Det där är nog bra. Det har ju också som det här inuti, så är det lite liknande som till det där. Eller som färgen på det. Ja, men nu så ska vi göra lite här. Det blir next level. Outfit bit. Yep, jag måste ha Nike shorts under för att de här är liksom som OS där det går ut fast så yeah. Det funkar bra. Så nu så ska jag ta bort tapet tror jag. Så jag ska väl vara här lite mer än en timme. Jag har pratat om det här så länge. Kommer du ihåg när vi var i Kroatien? Var du skulle bjuda på henne, eller hur? Ja, det ja. Jag tror när ska hon gifta sig då, men jag vet inte om jag får säga det. Deras skull, även om jag har en sjuk. Okej, nu har jag ändå fått en bra bit där. Och nu så lägger mamma lite test av den här färgen vi valde idag. Som ska vara på den här väggen. Så nu håller jag på att torka det hemma. Och så ska jag frö tillbaka till frö. Vi ska inte ha någon olja. Så klockan är 4 nu. Så vi har ändå varit här i en timme. Ja, det var efter 2. Jo, just det. Vi började klockan 2 i bilen. Ja. Okej, så vi har varit här typ 2 timmar. Och så ska mamma. Så nu ska du till gymmet. Så då får jag med de här plankorna. Och sen får jag hem och börja fixa mig i ordning tills när jag ska få ut och äta. Okej, så där. Nu är klockan lite före 7. Jag har sminkat mig och gjort mig klar. Alltså, fuck. Det här håret blir bättre om några minuter. Jag tog just ut ur de här morgonrocksgrej. Så att det får nog ut snart. This is the today's outfit. Jag har den här klänningen som kommer från NAKD. Alla sa att de skulle ha lite finare kläder, så I don't know. Vi tog nu det här i alla fall. Och sen tog jag over knee boots. Alltså, jag vet inte. Det här passande, eller det känns som att... Men jag vill ju som inte ha klacka till det här, alltså det är liksom... Och så ska jag ha liksom på mig... Den här. Jo, men det här är bättre. Yes, så det här blir nu det i alla fall. Okej, tjena hörni. Nu är klockan 23:49 och jag har kommit hem. Jag vloggade ingenting med kameran när vi var åt för att hela gänget, så vi satt liksom, eller musikgänget och vår regissör var där och musiklärare och ljud- och ljustekniker, så alla som hjälpte till med musikalen så liksom, och jo, musikalen så var liksom där. Och ja, jag vet inte. Alltså vi alla satt vid ett långbord och jag ville inte riktigt ta fram kameran. Men det tror jag ni fattar också. Så att, ja. Men jag tog videos med telefonen. Så till förrätt så hade vi en hummersoppa med kräftkärtar. Det liksom blev förrätten till alla. Och så tog jag en Summersby pear till maten. Och sen så till varmrätt så tog jag lamm.
Och så var det potatis och sparris och typ rödvinsås. Tror jag det var. Ja, man kunde välja mellan lamm eller jag tror det var sik. Och sen till efterrätt så var det semifredo. Jag vet inte alls vad egentligen semifredo är, men alltså jag trodde att det skulle vara någon next level kaffegrej, men det smakar inte som kaffe riktigt. Så det var bra, men jag skulle typ hellre vilja haft en sorbet eller någonting. För att allt blev som så mycket mat, så att jag skulle vilja typ haft någon sån här jättelätt efterrätt, men that's me. Och sen så efter det så ville vi få till vän. Typ hälften av oss. Så vi får till vän och en del tog en drink, jag tog en mojito. So that was the day. Jag har brills nu och haft det typ hela dagen för att mitt hår är så konstigt. Alltså, de här lockarna. Det här blev bara så konstigt. Jag fattar inte. Yes, men imorgon så har jag jobb 10:00. Och om ni undrar vad som låter, det är lilla blicken här. Men nu så ska jag slå in brorsans presenter eftersom han fyller 16 imorgon. Så vi ska fara, jag jobbar 10-17 imorgon. Så mamma har bokat bord till Amarillo 17:15, så jag far direkt från jobbet dit. Så yes, men jag visar vad jag har köpt. Så först här helt basic så har vi en sån här typ. Alltså det här är lite, vet inte helt färgen på den, den är så lite blå. Mintig färg. Jag vet inte, jag tyckte den var helt nice. Ja, en helt basic hoppare. Och det var egentligen liksom de här jag hittade först. Eller därför kom jag på att jag kan köpa allt för henne. Så här har vi ett par flip-flop som det står don't give a fuck på. Och så har de neongrönt, alltså väldigt snygga. Alltså liksom jag skulle jättegärna kunna ha de här med skitcoola. Och han har lite sån här ish-stil eller han gillar sån här typ hopparis med sån här neongrej på ryggen och det är som lite som så här nice med neon. Så de hittade jag och han har liksom växt ur sina flipflops så det är jättebra. Och så en matchande t-skjorta som ni ser där. Som det är som samma sak fast det är som en svart. Så ja, yeah. Nej men alltså tänk de här. Alltså det här är nice. Jag tycker liksom alla de här färgerna passar ihop. Så det ska jag paketera in nu. Kanske det där är bra paketering. Så där är jag. Ja, Malin. Oj. Okej, okay, good morning. Idag är det brorsans födelsedag. Men yes, vi har då väckt han. Ja, det var ett tag sedan han for till skolan. Eller ja, bussen for 8:00. Så att ja, det var typ 7:45 så väckte vi han. Och nu är 9:30. Jag börjar jobba 10:00. Yes, men jag har suttit och laddat upp stories från gårdagen. Och jag typ, alltså jag känner att jag mår lite illa. Men det är som så här morgon mår illa. Så nu har jag på mig arbetströjan och så har jag på mig nu bara ett par kostym liksom. För jag direkt efter jag har jobbat klart 5:00 så ska jag till Amarillo så jag tog på mig liksom sån här kostymbyxor nu bara så ska jag lägga på mig bara en vit sån här topp och sen kavaj på. Men jag sminkar nu inte mig någonting idag. Men så nu drar vi mot jobbet. Nu är jag på jobbet. Klockan är 13:31. Ni ser hur röd jag är. Det är så varmt. Men nu så ska jag käka lite snabb lunch här. Lite sallad. Yeah. Så, very nice, very nice. Yes, okej, så där. Nu är 17:04 och jag slutar nu då 5:00. Is my today's outfit. Jag har mina svarta kostymbyxor, sneakers, en vit sån här. Alltså det är som en t-skjorta-ish. Sen har jag en blazer och sen den här jackan. Men alltså det här, alltså det har varit så varmt idag. Det här är liksom första
dagen jag har i alla fall varit här som vi har haft framterrassen. Alltså en massa satt på terrassen och vi liksom jobbar ju i t-skjortor. Så att jag var ju där ute hela tiden och det var skitvarmt. Så att det är lite skit att jag har valt den här jackan, men naja, det blåser också lite och i skuggan är det inte så varmt. Så. Men yes, så om 10 minuter så har vi bokat middagstid till Amarillo. This is the glasses jag köpte igår. Alltså mitt hår är just lite crazy. Naja, men nu så ska jag fara i alla fall så här genom porten. Liksom ni ser vilket härligt väder. Chillar i solen. Är det skönt? Vi är liksom mot, sitter på en random vägg typ. See vad nice. Jonti har på sig hopparin och flip-flopsen jag köpte han. Va? Oj, oj, oj. Det var första gången in my lifetime som jag har varit. Okej, så där ja. Nu har vi fått maten. Jag tog en någonting burger. Så vi körde på det och sen en dijon-majonnäs där. Jonti tog... Vad heter det? Chicken con pollo. Chicken con pollo, ja, något sånt. Och sen mamma och papp tog en chicken pocket. Yay, chicken. Eller hette, jo. Mm.